Jag vill aldrig bli bitter. Jag är bara fruktansvärt ledsen över ett beteende. Det är lite vidrigt att behöva gå upp varje natt. Varje gång det regnar. Att dokumentera hur det är. Jag vet inte hur många filmer som kommer behövas. Att en grävmaskin kommer ut och gör i ordning här. Det här vattnet som är här måste ut i havet. Grundvattnet är konstaterat höjt. Och det här kommer fylla på det ännu mer. Det här är nygjort. Här någonstans ska det vara en brunn. Den är här. Den är givetvis full. Och det är nog inte många droppar som åker ner där. Här finns inga brunnar. Så vart tar vattnet vägen? Vart tar vattnet vägen? Ja, det rinner inte över här. För där är det högre. Men däremot så rinner det in i kyrkogården. Den här kyrkogården och min tomt anser vi att vi har grävts ur av Kalmar kommun. Och de har inte höjt sina gator. Här ser man gruset som bevisar motsatsen. Här ser man hur många lager de har lagt på. På fornminne som inte får täckas över. Det är minst en 40 cm. Den här gatan har ju någon form av protentisk form som vi inte förstår. Och här finns det inga brunnar. Vi ska se nu när det kommer bil och ska köra igenom de här vattenpelarna. Det var ju ingen vattenpel, eller hur? Och det är ju inga fulla brunnar här. Oh nej.